Halloj, halloj! Välkomna tillbaka till ett avsnitt av Anime.se podcast. En podcast för communityt för communityt. Så jag för två gånger nu. I alla fall. Jag som är fubblande programledare vars en gång han fick en winner chicken dinner var när han besökte McDonalds. Det är alla svåra Matthews. Med mig idag så har jag, som vanligt, mannen vars liv enligt honom är för filthy casuals. Alla våran klona. Sen så välkommen tillbaka, Sveriges nummer ett inom Mass Effect Speedruns stekeblad. Vi ser där. Om han är kvar på tråden så att säga, halloj. Hallå, hallå. Okej, tänkte bara så att vi tappar bort den här. Jag vill välkomna dig tillbaka och det är tur att vi inte skrämde bort dig förra gången. Nej, men det var roligt förra gången så jag är här igen. Ja, men vad trevligt liksom. Har du spelat någon StarCraft sen senast då? Det har jag inte. Ja, man kan inte få rätt allt alla gånger kanske då. Krona, som sagt, tack för allt du ställde upp trots att du är en extremt upptagen person. Det är väldigt uppskattat. Ja, det är lugnt. Det är kul det här också. Ja, fast vi måste nog ta det kanske lite lugnare för Swedbank har ringt upp och frågat om alla mina Swish-transaktioner. Det börjar se skumt ut, precis så. Ja, ja. Skit på annat. I alla fall, vanligtvis så är ju dagens tema någonting inom våran gemensamma hobby från forumet, communityt inom anime så att säga. Men vi har ju en annan gemensam person och det är ju som sagt våran kärlek till spel. Som vi har honed our skills in över de senaste åren och vi har även, det var ett tag sedan vi hade spelhelger, vad hände med dem man tror? Det är som att det är någon som sprang iväg och gjorde någonting annat istället. Vi får hitta på någonting med det så att säga. Men jag tänkte att vi kunde prata oss av lite med det så att säga. Så att tänkte först börja med att det kanske inte har undgått er att jag har skaffat en ny dator äntligen. Yes. Grattis. Tackar, tackar. Jag är bara en generation efter nu så att säga. det har hänt ett litet dilemma dock. För jag beställde en färdigbyggd. Så att när jag fick den så såg jag att en av plastfötterna hade gått lite kras. Så då blev jag lite orolig och kollade runt lite så att inget annat var skadat. Och då såg jag genom chassit där, genom den genomskinliga plasten där, att hårddisken, den mekaniska, satt på sniskan. Den var som sne i hyllan där. Och jag tänkte, åh nej, det där ser ju inte bra ut. Om det här har skakat lös eller någonting där. Jag provade att bota upp datorn och den funkade i alla fall. Helt okej, men sen när jag skulle köra någonting med den här hårddisken då, den sekundära hårddisken, så fort man gör någonting med den så försvinner den. Den bara puffbörts väckt. Så att jag försökte brottas med det och sen fick jag en techgubba från där jag köpte den och de konstaterade att ja, det kanske är fel på hårddisken. Så att nu väntar jag på en ny här och ja, den har inte kommit än. Den är i Göteborg, kallade jag i fredags. Så just nu får jag nöja mig med min lilla SSD som har startat upp alltifrån. Så att jag har inte kunnat göra så mycket. Jag har varit lite begränsad där. Men om jag har fått provat ett spel så har jag varit tvungen att installera och sen avinstallera om jag ska ha in ett nytt. Så att det har varit lite jobbigt på det viset. Oj, hur liten har du? Nej, alltså det är ju 250 GB. Men man kan väl säga att jag är ungefär 120 GB efter jag installerat Windows och allt det där så att säga. Och sen, dagens spel är ju ganska stora. Och till exempel... jag menar, World of Warcraft har ju 50 gig där inne just nu. Och det är andra som ligger i den nu för tiden också. Men... det är standard. Ja. Så att... nej, jag har provat några spel bara för att testa prestandan så att säga. Men mest av det så har jag gått tillbaka till League of Legends så att säga. Just nu är det ju för att det är VM i det också. Så att det har ju varit... kanske därför också. Jag vet inte om vi ska dra ut så mycket för det. För jag tror inte att alla kanske är lika intresserade av det. Sen så... det kan ju vara en viss spoiler för att just detta nu så har kvartsfinalerna spelats klart liksom. Och man kan säga att det är stor skillnad jämfört med förra året kan jag säga liksom. Man kan nästan jämföra med hur kaotiskt fotbolls-VM var. Det, kommer ni ihåg det så att säga? Då vi hade Tyskland, vi hade Tyskland i våran grupp men vi vann i alla fall. Och Tyskland, världsmästaren åkte ut. Så att man kan säga att det är något sånt där tokigt har hänt nu när vi haft VM i League of Legends också. Ja, alltså det, om någon är intresserad så är det bara att kolla upp där. Eller kolla på Reddit, alla spoilers där. Det är folk och banana som vi säger så. Det är en hel renässans av
ny ligera vi kommer in i. Men nog om detta. För att jag ska vila halsa lite och höra, för att jag hörde Klona nämna att han hade nött ett spel ganska väl länge. Så jag var intresserad av att kanske höra lite om det. Ja, jag har ju haft det här spelet ett tag nu då, men jag har varit upptagen sen efter sommaren. Jag åkte hem under sommaren, så jag hade inget till, eller jag hade bara min bärbara så jag kunde spela. Och det är Monster Hunter World som jag pratar om. Och det var ett spel jag har sett fram emot ganska mycket, men när det väl kom så kände jag liksom, har jag tid för det? Ja, men jag är lite småsugen. Men det var ju bara det att jag vet inte vad riktigt vad som hände, men vid releasen så, jag vet inte om det var de som gjort spelet eller om det var Valve som håller i Steam, hade gjort om någonting så att multiplayer-funktionen funkar inte alls överhuvudtaget, som jag förstår. Oj, och folk var ju ganska bittra över det, i och med att Monster Hunter World, eller Monster Hunter överlag är väl ganska mycket att man ska liksom besegra stora monster med andra personer. Så jag väntade, avvaktade lite, men sen ja, jag köpte det liksom ändå. Och för mig har det inte gjort så mycket, för jag har bara köpt single player. Jag spelade, började ju spela som sagt. Alltså, första gången jag spelade så körde jag typ en timme eller något. Och sen spelade jag typ på 2-3 veckor. Så jag har ju inte haft så många att spela med dem. Jag kan tänka mig att alla är väl liksom high-end. Men det är väl ett spel som jag startar upp lite då och då. När jag inte har något bättre för mig. Eller när jag känner att jag behöver spela någonting. Det fungerar ju ganska bra för att man går in i uppdrag. Och varje uppdrag är runt 50 minuter. Så att om man inte hinner klara uppdraget på den tiden som är ändå utkast. Det är väl lite ganska bra. Man behöver liksom inte känna som när man spelar WoW liksom. Ja, men jag går in i den här instansen. Eller har jag tid? Kan ju ta upp till 3 timmar. Plan. Om det går åt helvete. På så sätt är det ju ganska skönt. Men samtidigt är det inte, det är väl lite stressigt ändå att ha en klocka över, så att du har 50 minuter på dig att besegra den här besten. Vad händer om man inte hinner på den tiden? Är det som att den resettas, eller att man måste vänta ett tag innan man kan ens göra den questen eller dungeonen igen? Det var en bra fråga. Jag har aldrig råkat ut för det faktiskt. Okej. Okay. Alltså det är inte jättesvårt att hitta monster. Det finns liksom så här marks, sen följer man dem och sen hittar man monster. Jag kan tänka mig senare i spelet, då kommer det ju vara mer planering. Nu är det typ bara att leta upp den här fienden. Och det man kollar på innan man går och möter den, det är väl att man har tillräckligt med, eller att man har bra mängd potions och att man har buffat sig. Sen hoppar du typ av på bossen. Sen är det bara att köra. Har du kört något tidigare Monster Hunter då? Nej, faktiskt inte. Så det är, men man har ju hört om den här hype. Så här, Monster Hunter, det är shit i Japan. Så när det väl kom till, eller skulle, när jag hörde liksom att det skulle komma, så var jag ganska intresserad. Först tänkte jag köpa det. Jag har ju en PS4, så jag tänkte spela på det först. Sen tänkte jag, min dator är mycket bättre än PS4. True. Varför inte? Men det är kul. Jag kan tänka mig att det hade varit mycket roligare om jag hade haft någon att spela med. Jag har försökt fått mina kompisar. Men någon säger liksom, nej, men det är inte min typ av spel. Och någon tycker det var fortfarande för sådana saker. Ja, jag får köra ett multispel. Det är ju alltid den där balansgången så att säga. Jag tror jag hamnade i samma skor. För jag spelade Division helt single player så att säga. Och jag tyckte att okej, det var helt okej. Funkar det, för mig i alla fall. Men som sagt, det skulle bli bättre med flera spelare. Men hur säger sig Monster Hunter World som ett singleplayer-spel? Alltså, det fungerar helt okej, alltså. Ja, men alltså, det blir ju lite som att varje sån här, du jagar ju stora bestar och sen kommer det ju, det finns ju små odjur också på banorna, men oftast går man ju ut efter starkare. Och så det blir liksom att det finns i stort sett, du slåss ju bara bossbär. Så att om man tycker om liksom det, att man slåss, du är inte så mycket ute för trash mobsen eller vad man ska säga, då tror jag att det är.
mechanicsen har väl inte varit jättestor just, eller så här, det är ganska straightforward än så länge. Men jag kan tänka mig att det blir så här, mer saker att göra sen. Och ja, vad ska jag säga, alltså stridssystemet, det är svårt, det blir lite tokigt att säga bara, det känns som Dark Souls, för att nej, många spelar ju så att det är unikt med den stilen, men om man ska säga att stridssystemet är på något sätt, säga Dark Souls, eller att det påminner om Dark Souls, tror jag först, eller främst, eller de flesta kan relatera, eller liksom se, få en bild liksom, ja, men det är ungefär så här. Du har till exempel stamina, och när det är inte som i Dark Souls, stamina tar slut, som jag har förstått, så då kan du inte slåss. Mer bara att du kan hoppa undan och dodgea så. Eller springa. För en stor grej är ju att du slåss mot fienderna, eller monsterna, springer de iväg. Då ska man ju springa efter dem. Ja. Och då liksom, ja, har du ingen stamina kan du inte springa i kapp. Och man kan springa i kapp trots att man har dålig stamina då, så. Att det bara påverkar, ja, alltså, när man svingar, eller? Nej, alltså har du dålig stamina, då börjar gubben, då stannar han bara. Okay. Pustar ut en stund tills på igen. Det kan vara som så, stamina gör mer, men jag tror jag spelar mer än något. Jag är inte så här, inte jättedjupt in i combaten än så länge. Nu är det bara button mash. Alla så här ett beat'em up-spel eller fighting-spel. Men det är kul. Men som sagt, det hade nog varit roligare om jag hade spelat. Framförallt om jag hade haft någon komp. Men ja. det är ju väldigt simpelt. Det är bara liksom, ja, men jag har 50 ledigt. Jag startar upp det. Och sen är bara hoppa in. Och det är lite cutscenes och lite story. Men det är inte jätte... Så det är inte så här... jag bara, ja, men jag vill spela en liten stund. Och så får jag titta på... Ja, som typ Metal Gear Solid. Så jag tittar på 40 minuter cutscene. Ja, jag har spelat. Titta på ett avsnitt istället. Nej, men svårt att säga, rekommendera efter 9 timmar. Men det beror nog på lite vilken typ av spel man gillar. Gillar du att farma och liksom skaffa nyare vapen och det, då är det någonting för dig. Är det en bra story? Ja. Så hur långt har du kommit in på de där 9 timmarna? Vilken nivå är det och vilket är maxtaket? Alltså man har ju typ inte som någon level, som jag har förstått det. Du går inte upp i level som jag vet. Men om vi säger man jag har börjat på tredje zonen. Eller, nej, kanske det blir andra mer. Jo, för först börjar man i några Astera, tror jag. Sen finns det några ökenställe i närheten. Sen gick jag ut på en till expedition. Och då hittade jag ett annat ställe. Ja, men det blir typ andra stället. Eller andra zonen. Och jag har väl... Alltså jag har typ låst upp. Jag vet inte om man kan jämföra med vapnena kanske. Vilken nivå man ligger på. Och jag har låst upp, tror jag, 4:e eller 5:e nivån på vapnen. Och det kommer liksom, jag vet inte riktigt hur långt det där går, för att det står så här under development eller någonting. Så att jag antar att man kommer få reda på mer vad maxtaket är på vapnen sen, ju längre spel man kommer. Jag höll på att skrämmas där, under development, det är som att det var... Ja, det kanske står så här, det kanske står något annat. Jag precis när jag nämnde, jag bara, det kanske är fel ord, va? Ja, jag tänkte bara, okej, vi har en early triple access titel på oss. Ja, precis. Det hade varit lite. Nej, det har också funderat på om man skulle spela det där, så att säga, men jag har aldrig... Får du säga till mig så? Samma. Ja, kanske det. Min dator kanske klarar av det nu. Hui! Ja, det tror jag. Det är svårt att säga liksom. Jag har ju bara spelat på min egna dator. Så jag vet faktiskt inte hur svårt eller tungdrivet det är. Kör du fräscht i 60 frames just nu, eller? Ja, det är väl lock 60. Ja, det kanske inte säger någonting med tanke på att det kanske dragits ner lite för att kompressera, men jag vet inte.
Det kan också bero på, är det, jag vet inte om det är en öppen värld eller är det som att det är mer instanser? Det är mer instanser. Okej, okay. Ja, då kanske så det är att, enklare att få ner det i processorrätningen så att säga då. Mm. Jo, så att det är liksom, du väljer ett område du går till och då är du på det området. Så att det där world, ja, kanske lite missvisat. Som typ, ja men, säg Skyrim. Det är mer som lite större instans. Okej. Okay. Så att man väljer att du ska in i en skog här och jaga så att det blir den, man sitter i den skogen. Och man har det som en instans. Okej. Okay. Ja, men precis. Och då har du typ olika läger som man kan åka mellan. Mm. Inte jättelångt emellan dem, men ändå ganska skönt. Att om jag ska till den delen av kartan, ja, då åker jag till det läget. Springa. Sen är gubben ganska snabb och långt. Mm. Så ja, men än så länge 3,5 tummar upp. 3,5 tummar upp. Vad skulle krävas för att det skulle bli 4? Jag känner att jag behöver nog lägga ner lite mer timmar. Och sen framförallt hade du eller om jag hade spelat med någon mer. Okay. Jag tror jag spelar med en annan som hoppar in i mitt game. Och ja, vi sprang bara. Ingen snack eller någonting. Så det var typ som att spela lite med en bra NPC eller något. Eller? Ja. Det hade kunnat vara lika gärna en NPC. Så det är väl den delen. Beror väl lite, jag får väl skylla mig själv lite. I och med att jag har create offline eller min egna session. Det är ingen som har på. Ja. Mm, jag försöker bara tänka lite här på min jämförelse här som jag inte kommer undan med. Men så kan jag ju ta upp det nu när jag bara kommer att tänka på det. Ett spel som jag provade nu när jag väntar på hårddisken. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Det finns att skaffa provversion så man kan spela 5 timmar av det. Så jag tänkte okej, okay, jag provar lite på PlayStation 4 och tänker okej. Okay, vad händer om jag kör på PC nu? Men Ghost Recon är ju ett Ubisoft-spel baserat på Tom Clancy-universumet, så att det är ju såklart det är en militär en amerikansk militär styrka där som har gjort ganska mycket i deras spelserien, som att mest slåss mot ryssar kanske, men i det här, Ghost Recon Wildlands, har de gått från att köra mot regimer till att köra mot en knarkkartell. Så, vänta. Så där, ja. Nej, det är en drogkartell som tagit, jag tror att den var en mexikansk drogkartell till och med, som hade farit sig längre ner i Sydamerika, ner till Bolivia. Den heter Santa Blanca och de styr hela landet med järnhand, så att säga. Och det var en underrättelseagent från DEA som hade blivit påfunnen och blivit dödad av den här kartellen då. Så då tänker de, nu måste vi ta in med hårdhandskarna och då skickar vi The Ghost då, så att säga. Och då hamnar vi där så att säga i spetsen och vi ska nu stoppa en kartell. För att de håller på att jävlas med Bolivia och de har armén i sin ficka samtidigt som det blir ett inbördeskrig med rebellerna så där. Och då ska vi ju indirekt stödja rebellerna samtidigt som vi utför då olika uppdrag som sabotage, befria resistance fighters och allt sånt där. För att sen kunna hitta den här smugglarkungen då. kort beskrivet kan jag säga att det är ungefär som Just Cause fast lite mera. Det försöker vara seriöst så att det är inte lika roligt. Det finns inga enterhakar eller sådana här glidskärmar som man kan gå runt och spränga upp saker med och se hur det exploderar och sånt där. Eftersom, för det är Tom Clancy spel, det ska vara seriöst, det ska vara gritty, det ska vara, ja, ganska tråkigt om jag ska vara ärlig liksom. För storyn är ju ganska, det är ju första problemet med storyn. Jag är inte så insatt i den för att det är en, det är ett Ubisoft-spel så självklart ska det vara öppen värld i det. Så att
man känner sig inte direkt kopplad där liksom. Vi säger vi är här, nu ska du göra sånt här, bla bla bla. Inget riktig story det så att säga, utan det är en dag på jobbet helt enkelt. Och jag var ju lite jag var lite intresserad av det där. Är det mer så här, är det att du får quest eller är det bara questen, är de som en story eller är det drag? Man kan säga så här att vi har ju att kartellen består ju av, vi har ju själva ledaren här, jag vet inte ens namnet på den här snubben liksom, han är tatuerad i ansiktet så här. Och sen har han underchefer, fyra underchefer, en för varje bransch att säga. Och varje underchef har en chef under sig. Och varje chef där då, har fem chefer i sig. Så att det är x antal snubbar man ska döda för att ens komma upp i rangen. För att komma åt den sista snubben, så är det, vi ska säga det, det är 5, 10, 15, 20, jag tror det är 28 stycken man ska ta koll på innan man ens kommer fram till själva huvudsnubben. Och okay, för att göra det så ska man, man får som en hint av sin CIA-kontakt eller från rebellerna som säger att vi har lite information att det här sker nu liksom, det är kanske en rebellledare som behöver befrias, eller att vi har fått ett tips om att det finns en officer ute här borta liksom. Och så ska man göra några grejer för att kunna spåra varje sån här underchef. För att sen ska, jag gissar på att det är fem uppdrag för att kunna gissa, lista ut vars de är. För att sen kunna ta ut dem. Okay. Och så ska man upprepa det flera gånger så att säga. Så att jag kommer ihåg att den första var ju ett par torterare. Så fick man ju, man fick bugga deras bil och försöka hitta deras telefonloggar och allt sånt där. Men det är ju som sagt, kändes väldigt MMO-aktigt och grindigt så att säga. Det kändes inte så där autentiskt om man skulle säga från ett singleplayer-perspektiv. Och jag vet inte, det känns skumt. För man är ju, man kan vara där på ett ställe och man springer runt där lite, står där på knäna och hukar sig med en vägg. Samtidigt som det går några murar eller snickar där förbi och bara, vad gör de här liksom? Nej, det är kanske ingenting. Samtidigt som bara ett par meter ifrån och står några karteller där, fullt armerade med AK-47 och där. Så att det tar ju lite ur, vad heter det nu då? Realismen så att säga. På det viset. Men är det som så att det funkar, det är ett singleplay-spel, eller det är ett singleplay, eller det är inget sånt här som på en server. Du hostar ditt egna game. Så kan man bjuda in vänner, eller? Nej, det är som du säger. Det är precis som Monster Hunter World också. I den stilen. Det är som sagt ett Ubisoft-spel. Det ska vara öppen värld. Och det ska vara, man kan spela som slingerplayer. Då har du ju, du har dig och så har du tre NPCs som är ditt fireteam. Men du kan köra co-op också. Okej. Okay. Så att man kan köra det med andra också. Mm. Det kan ju vara lite kul rivalera också. Men som sagt, det är ju då open world, så det betyder också då grind. Det är mycket grind, för att du har ju bara att det är 28 stycken pers du ska döda. Du ska försöka farma fram information om vars de är och sådär. Men det är också då att du måste ta, farma fram extra resurser till rebellerna som gör att du kan låsa upp grejer och experience points och allt sånt där. Så att, tänk dig, om du vill ha mörkerkikare eller en fallskärm till exempel, det måste du ha experience points för om du ska kunna springa snabbare och skjuta säkert och sånt där. Så det är ju lite jobbigt, men det jobbigaste biten är ju kanske att du börjar inte med några tillägg till dina vapen, så du börjar med en standardvapen men du har ingenting på den, så det finns ingen kikarsikten eller vanlig sikte, ingen lasersikte, du har inget handtag eller något sånt där att fästa på den, utan det är bara en naken sån här gevär. Och det känns ju lite skumt, alltså du är en elitstyrka från USA, bör nämnas också, de som alltid är världspolisen, de ska alltid komma in och de är alltid bäst tränare, bäst utrustning också, så kommer här, du har inte ens ett kikarsikte på din bössa här. Utan du är inte tillräckligt med erfarenhet för att kika sig. Nej, man kan hitta den i världen. Och det är nästan jobbigare så att säga. Alla vapendelar måste, eller nya vapen måste du hitta i världen. Och det kan ju vara, okej, den här är i bortersta Bolivia liksom. Det är på sparesorten där borta, i nordöstra hörnet. Och nästa del, den är i bergens sydost, vet du. Jaha.
Så att man måste fara dit där. Och det är... jag vet inte hur Bolivia, hur stort Bolivia är, men i spelet, det är fan stort. Och tänkte ta det från ena världen för att hitta en nytt sikte eller handtag liksom. Det är inte kul så att säga, för att det känns som, jag vill ju ha någonting att jobba med. Och det känns ju dumt att ta en helikopter och skita sitt uppdrag där för att gå till nästa provins eller län så att säga. För att hämta ett handtag eller någonting för att det ska kunna gå bättre än bussen. Ja. Så att det är väldigt synd, för att i grund och botten, det är ju typiskt Ubisoft hur de gjort det här, för att de ska göra det, det ska vara öppen värld, det ska vara halvt MMO, självfallet också fullt med mikrotransaktioner, för att det finns flera bössor som är låsta bak i en paywall också. Så att det började, det var inte så när jag provade PlayStation 4 version, utan det var började med att här var det några vapen, och sen nu ett par år senare så ser man, åh, det har kommit mer vapen, men du måste öppna sådana här lådor som du måste köpa. Och då tänker jag, nej, inte det här igen. Och det är synd, för att det är ju inte ett dåligt spel i grund och botten. Alltså det är ju helt okej, det funkar ju, skjutmekanismen och allt sånt där. Fungerar hur bra som helst, så det är kul vissa stunder, men det är ju som ett MMO, det är fortfarande det här grinden som finns där. Det är inte som tidigare Ghost Recon-spel har inte varit så där, utan man har varit en elitstyrka, man utrotsar sina plebs, och så har man gått och kört över några ryssar så att säga. Det har ändå sig ganska rejält, om vi säger så. Mm. Så att kanske på en rea, men det är lite synd att alla Ubisoft-spel, för att har du spelat ett spel så har du ju spelat alla, känns som. Så att man kan säga att har du spelat The Division, då kanske du kände igen Ghost Recon Wildlands på hur du spelar. Ja, okej. Ja. Så att, ja. På gott och ont. På gott och ont. Om man inte kan få nog, då kan det vara igen. Ja, nej, det är ju, det är som sagt, det är inte dåligt. Det är inte det bästa kanske, men det gör vad det är, vad det gör reklam för så att säga. Mm. Nej, det var en rant i sig. Okej, Stekeblad, har du något spel som du har spelat på senare tid? Jo, jag spelar Bang Dreams Girls Band Party på mobilen. På mobilen? Bang Dream, vänta, varför låter det bekant? Det finns också en anime, Bang Dream. Ah, okej. Okay. Det var därför. Yes, vad handlar det om då? Så ja, det är ett musikrytmspel. Fem stycken band med fem tjejer varje. Då, vi har Poppin' Party som då nämns i animen. Handlar om, så finns det Afterglow, Roselia, Pastel Palettes och Hello Happy World. Då fem band där. Då spelar det låtar både från animen och en ny originallåta med de olika banden och olika covers. Några kända covers som vi känner till då, eller? Ja, ni känner kanske till Under My Railgun. Jag känner igen. Ja, jag har inte hört så många gånger den låten. Men jag har hört den nämnas ett par gånger. Det är tydligen en sån där karaoke-låt i Japan. Eller, alltså, den kommer ju från, vad heter det, Index. Eller? Ja, det är från Index. Ja. Men det är tydligen en sån här låt som jag har sett på att den, jag tror jag har sett i alla fall, att den är, att det är många som sjunger till den. Det är en sån här bra karaoke-låt att sjunga. Jag vandrar kanske från Keion, tror jag. Och jag vet inte vad de flesta kommer ifrån, men... Så, jag tror jag provade ett liknande spel. Love Live har jag också, en sån där mobilspel. Så att, är det samma mekanik när man har som olika porträtt där tonerna flyter över porträtten och ska man trycka dem med sina fingrar över dem? Det är väl då när man är gitarrer att ha knappar längst ner och tonerna kommer neråt mot dem. Jag vet inte riktigt hur Love Live ser ut då. Okej, okay, så ungefär som Guitar Hero då? Är det så det funkar då? För det är i Bang Dream. Det är lite det. Hur funkar det i mobil? Jag vet inte hur det funkar med Guitar Hero. Riktigt, så man... Ja, vad är det, 7 rader
Där det kommer antingen cirkla eller streck som du ska klicka på eller hålla inne. Mm. Och sen kan man också röra sig sidled så man får repa. Okay. Sen när man spelar så kan man då ranka upp banden beroende på om du kan sätta upp egna band med karaktärer från olika band blandat. Och sen när du spelar så levlar du upp varje band och karaktärerna. Och sen kan man låsa upp story och event. Det är ju också något intressant, för jag märkte massvis med mobilspel från Japan är ganska fyllda och ganska mycket single player de av någon anledning. Det är sån viss dedikation man inte ser från utvecklare här i väst så att säga. Det är bara, okej, vi ska bara göra ganska grindigt och vi ska göra det ha ingen story alls så att säga. Och så här kommer de att göra, vi ska ha en story i våra spel. Det är ju ändå uppskattat. Ja, man kan ju köra mest av spelet, och sen är det musiken kan du köra multiplayer. Det är ingen större skillnad att köra single. Du har väl någon form av singleplayer ranking du kan ha som adderas ihop. Men du får mer eventpoäng om du spelar i multi. Jag vet inte om du svarar riktigt på Kronas frågorna, men hur fungerar det? Hur fungerar kontrollerna så att säga? Är det bra kontroller, så att säga? Fungerar, är det dugligt på en telefon, så att säga? Jag tycker inte det är något problem med kontrollerna. Ja, det är nog det bästa betyget, kan man väl säga. Sen så, ja. Har du sett animen då? Jag har sett animen, ja. Okej. Okay. Är den värd att se på, tror du? Jo, det tror jag väl. Den verkar lyckas ganska bra, för det kommer komma två nya säsonger under 2019. Oh, vänta, båda under 2019? Om jag fattar rätt, ja. Oh my god, du har rätt! What the hell? Okej, det var ganska ambitiöst där. Sen visste två stycken korta avsnitt. Det är jag också på YouTube. Oh, de kan ta sig in den vägen också. Mm. Så du har slagit in dig i mobilbranschen. Någonting annat du har lirat då på sistone utöver dig då? Ja, sen spelar jag väl också Ose, vilket är ett musik- och spel för datorn. Ose, ja, klassiken. Ja, och då är det ju en stor del japansk musik där, men också musik från andra delar av världen. Jag funderar på hur fan man ska kunna, är det bara att trycka på siffrorna som kommer upp där eller inte, för att jag blir så förvirrad alltid när det är siffrorna, för de ska ju alltid få runt där och svirva runt på skärmen, men det är egentligen bara knapptryck så att säga, är det... Ja, drar man inte med musen eller någon annan? Nu pratar vi Osa här, va? Jag har inte märkt det. Ja, vi pratar om Osa. Jaha, är det musen? Vi kan väl börja så här då, hur kontrollerar man det då? För det är aldrig riktigt, det har sett så förvirrande ut och jag tänkte, herregud, hur ska man klara av det här då? Ja, så där siktar du ju med muspekaren och sen kan du antingen klicka med musen eller med tangent på tangentbordet. Cirklarna klickar du på, banorna klickar och håller inne. Hmm. Hur länge har Ose varit igång förresten? Det har ju ändå varit ganska ett tag nu, va? Ja, hur gammalt kan det vara? 12 år i alla fall, va? Damn. Någonstans. Ja, inte dåligt. Det är inte indeed. Osu. Ja. Vad säger du? 2007 står det copyright längst ner på hemsidan. 2007-2018. Ja, 11 år i alla fall. Ja, men det är inte dåligt. Nej, det är inte dåligt. Visst kunde man göra så att man kunde skapa egna låtar till det också? Vi ser dem. Det kan man, vem som helst kan mappa låt på OS och ladda upp den. Mm. Ja. Ja, man har ju sett det. Jag har sett några videor. Helt galna låt. Mm, det är lite så här som när man, jag vet inte, uttalar man det Toshu ungefär, för att du
musik. Bullet Hell. Då frågar du fel person, för jag vet inte riktigt om det. Nej, okej. Okay. Så, musik där. Och en måste vara där. Mm. Då tänkte jag fråga er, för att det var ett spel jag tänkte på också. Så jag tänkte att jag skulle prova streama det här, men så hände det, ja, det där med hårddisken och allt det där. Så jag tänkte fråga er, hur många Alien-filmer har ni sett? Alien-film? Alien, så det? Alien, ja. Du vet, Ridley Scotts. Räknas på Prometheus. Videos? Vad menar du? Nej, Prometheus. Prometheus. Tekniskt sett, jo. Det är en prequel, så att säga. Men har ni sett första? Nej, jag har faktiskt inte. Har inte gjort det? Jag har inte sett. Ja, jag tror att Krona hade gjort det i alla fall, för du är ganska jämngammal. Det är allt för många filmer som jag inte har sett. Okay. Och allt för många, och ännu mer anime. Nej, det är sant. Nej, alltså, jag tänkte just för att det var en rea på Alien Isolation, så jag tänkte att jag skulle svinga igång det. Mm. Och att det är ju en prequel, så att säga. Eller nej, det blir en sequel, blir det. Nu är jag insnöjd på det. En efterföljare på första Alien-filmen. Nu kommer jag spoila det säkert, men ni kommer väl kanske inte se det i alla fall. För att Ellen Ripley är ju huvudperson i första filmen där. Och hon är med om ett möte om den här alien. Och det är så att hon har en dotter hemma på, jag tror det är hemma på jorden i alla fall. Så får hon ju höra att hennes skepp har, det har hänt någonting på hennes skepp och att det har varit helt tyst där. Sen så, år senare så får dottern där ett meddelande om att det finns information på en rymdstation som heter Sevastopol. Så då reser hon dit för att ta reda på information. Problemet är att det är någonting som har hänt där. Det är systemet är helt amok och androiderna håller på och härkar upp sig och håller på och dödar och gör inte sina jobb. Och det är full anarki där. Alla vänder sig mot alla. Och mitt i den här smeten så finns ju då en alien då. Självfallet. Mm. Och ja, ni har ju i alla fall, ni kanske inte har sett filmen, men ni har ju säkert hört om själva Alien Isolation-spelet då. Ja, jo, lite grann. Men det är ingenting ni har spelat själva då? Nej. För att jag har ju bara sett vissa Let's Plays på det där. Och jag tänkte ändå att det här ser ju ganska autentiskt ut med filmen. För de går ju verkligen för här. Första filmen gick väl på 80-talet och visar ju lite fram till space tech. Det är ju väldigt cool futuristisk bild de målar upp där. Och det är verkligen som att det här spelet har verkligen fångat upp det. Den magin. Så att innan, jag har ju i alla fall provat lite där för att testa det på, jag tror det var på gamla maskiner i alla fall, så att jag tror den stödjer ju det. Men jag tänkte jag ska vänta tills jag streamar innan jag händer någonting, för att det har gått som ett tag nu, så jag har vissa minnesluckor från vad jag sett andra YouTubers spelat med. Så då kan jag bli överraskad i alla fall. Jag kan säga det att det gör skillnad av att se det, någon annan spela det och att en själv verkligen sätter in i det. För att jäklar vad det var läskigt bara de där ett par minuter när jag var inne där. Det kändes som att man var mitt i filmen, för att det här paketet innehöll ju också vissa nivåer och challenges som man kunde spela med karaktärer och från skeppet från ursprungliga filmen då. Ja. Oh. Så att, ja, det kändes verkligen okej. Okay, det här kändes riktigt autentiskt. Jag såg ju inte Alien då, men man hörde ju blippet på den här radarn. Och då tänkte man, oh shit, nu sitter jag i smiten. Mm. Men när man ser det från någon annan spelare, då är det kanske inte samma känsla. Men jag satt där och verkligen, oh shit, nu händer det, nu kommer den. Så att man var legitimt skraj där. Så att det är någonting jag ser fram emot att verkligen spela. Ja. Så jag är inte jättemycket för skräckspel.
Det är inte jag heller egentligen. Det mesta kanske är Dead Space jag spelat, men det är också det. Min favorit inom skräckgenren är just sci-fi-skräck. Ja, okej. Okay. Så det kanske det också. Sen så, Aliens, Alien-filmerna där är också en lite små favorit där. Som man har växt upp med lite, eller kanske inte växt upp men ändå kommit in i. Och att höra att det finns ett bra spel för det. Så vi alltid ja. Provar det. För att det har ju fått prisats för att det är ju väldigt... dels är det autentiskt, dels så är det ju AI:n som styr Alien är ganska smart helt enkelt. Ja. Jag har hört att det fungerar så här att det finns två, den har två hjärnor så att säga. Den ena hjärnan vet var man befinner sig tydligen. Och den ger som tips till den andra hjärnan bara att jag vet vars spelaren är, men jag ger inte full information, utan jag säger att det finns en dörr som vetter mot den här hallen. Och då tänker den andra hjärnan, det är den som får lista ut pusslet så att säga och tar sig dit där den tror att den har listat ut var spelaren är. Okej. Okay. Jag tror det var någon bugg där i början att AI funkar jättedåligt. För att det var någon så här, det var någon bugg det där. Men det kanske de patchar ganska. Mm. Nej, det är, som sagt, jag har inte stött på den än och jag väntar tills jag kan streama det för fullt. Men det ska bli intressant att möta den för att om det inte blir läskigt så kommer det i alla fall bli utmanande just för den där. Och det kan ju inte bli värre än Colonial Marines i alla fall. Som heter det. Jag spelar ju back in the days, om man ska säga, lite Alien vs Predator. Mm. Och det spelet nu tyckte väl jag var ganska kul. Vi körde mest multiplayer, men det spelet var ju ändå lite kul för att på det sättet att det var lite blandning av skräck och det beroende på vad du körde. Körde du som en alien? Ja, då var det inte skräck. Då var det bara slakt eller predator. Medan om du körde en marine, då var det ju skräck liksom. Man visste aldrig var de där skulle komma. Precis. Jag tror att jag har provat. Jag körde den. De har ju tre spel i den serien. Den senaste var en reboot från 2010 som det är nog den enda jag har spelat fullt ut, men de andra två har ju provat så. I alla fall single player, så att det är ju ganska det är ju i alla fall roliga spel det också. Det är som sagt, spelar Marine i det är ju skitläskigt. Det är det. Mm. Seriöst, ni två borde ju se de här filmerna, i alla fall första. Ja, då är det många filmer. Mm. Nej. Stickerblad, hur gammal var du nu igen? Jag är 23. Okej, så det är kanske lite väl långt, men... Ja. Men du har alltså inte sett någon Alien-film? Jag har inte. Aj. Nu. Det här går ju inte. Måste jag sett en Alien-film i alla fall? Inte ens Alien vs. Predator eller Prometheus? Vet inte vad det är för någonting. Okej. Nej. Jag vet inte synd det. Bara för det, har du något annat spel du kan rekommendera då? Eller som du har spelat på senare tid? För annars börjar jag snacka League of Legends igen och det vill ingen. Ja, nej, vi hoppar det. Spel som jag spelar, alltså jag spelar ju också ett mobilspel som heter Final Fantasy Brave Exvius. Som är ganska bra tidspriv. Speciellt om du tycker om Final Fantasy och tycker om grinda. Det är ju ett gacha-spel. Mm. Alltså. Jo. Men jag har faktiskt lyckats helt free to play. Även om man var sugen på att köpa grejer. Så jag har liksom lyckats. Och visst, det tar ju lång tid och för mig. Och jag kör inte med makros heller som många andra. Så jag får ju vara väldigt sparsam med vad jag väljer. För varje karaktär har ju, man kan låsa upp en Trustmaster någonting. Och det är ju ett bra föremål. Men då måste du köra med den gubben jättemånga uppdrag. Och jag känner att jag inte orkar att göra det. Så att jag får använda items som man får, som är ganska sällsynta. Jag får välja liksom verkligen de items jag behöver eller materia. Det är kul, även om det är väldigt frustrerande ibland. Man ser liksom hur folk klarar det mycket enkelt för att de har tillgång
eller de kör makros eller köp saker, men det känns väldigt bra när man klarar bossar och så. Hur fungerar makros exakt? Är det någonting som man kan göra in i spelet? Är det någonting de har gjort utanför appen? De flesta kör ju liksom en emulator på sin dator. Okej. Okay. Och sen kör de igång ett makro så att när de går därifrån, då kör de en bana. Det är ju så här att bara 50 minuter får du en energi som du kan använda liksom för att köra uppdrag då. Mm. Så går de till första banan så kostar en energi, kör igenom den. Och sen kör de igenom den, och sen kör de igenom den hela tiden liksom. Och det tar ju en stund för att det ska laddas såna saker. Sitter man inte vid grejen och gör det så kanske man har förbrukat alla sin, om vi säger att man har 100 energy, kanske man förbrukar alla 100 energy på 20 minuter. Men då ska du trycka konstant. Hmm. Och det där kan ju de göra liksom dagen eller liksom minut eller timme efter timme. Medan som man kör normalt så visst, man kan ju göra när man sneglar på en film eller någonting. Man måste ändå lägga lite fokus på vart man trycker. Hmm. Så på det sättet så ger det ju Mac väldigt vanligt. Och det tar bort lite känsla. Samtidigt att mycket av det här spelet det handlar om att man ska chaina, för att får du en chain så gör du mer skada av det. Och då är det personer som har tryckt på ett makro så att de är liksom på en knapp och då spelet fungerar som så att du drar höger där nere där man ser porträtten och det. Då får man upp abilities och så vissa abilities chainar man varandra och chainar man så gör man mer skada. Och jag som inte kör med makro, så jag måste liksom trycka i stort sett samtidigt på två gubbar. Eller om jag ska chaina med tre då. Då måste man vara väldigt snabb. Medan personer som har makro, de trycker på en knapp. Och då har de liksom tryckt in att ja, den här sekvensen ska vi trycka, ska tryckas in. Och jag väljer ner att latency mellan varje tryck är typ en nanosekund. Och då det reagerar inte spelet på den att det är instant. Så bossfighter blir mycket enklare. Mm. Men ja, det, man, jag kanske inte vill, jag vill inte riktigt erkänna, men jag har ju lagt ner en del tid på. Kanske lite mer än vad jag borde göra. Ja, det är, jag kan fortfarande inte se det framför mig. Det är inte jag är inte så inne i mobilmarknaden längre så att säga. Just för alla skitspel som finns där som är där för att bara slösa tid. Som till exempel, jag vet inte, gacha-spelen kanske inte är det sämsta exemplet. För att det är ju väldigt populärt nu för tiden. Och räcker ge ut någonting. Men så har vi spel som Dungeon Keeper när de satte till mobilen. Om ni har sett hur det funkar. Nej, jag hörde bara att det blev inte bra. Nej, precis. Alltså Dungeon Keeper är till för att man ska gräva sin dungeon då. Och i mobilversionen så tar det ett block, kan ta 2 timmar upp till 24 timmar att gräva liksom. För bara ett block. Oj. Och för att bygga en håla där, men kanske om du vill bygga en byggnad så måste du kanske ha 3x3 eller 4x4 för att få ett sånt där rum då. Och tänkte gräva ut varje bit då. För flera timmar per varje. Eller så kan man köpa lite grönt för att få lossa upp det så att säga. Ja. Nej, så att sånt där. Man har ju bara hört sånt där. Det var ju... jag slutade när där jag började. Och det var med Angry Birds, om vi säger så. Sen dess har jag aldrig spelat något andra mobilspel utan bara lagt åt sidan. Det var ju också för att Angry Birds var inte lika aggressiva i marknadsföringen, utan man bara kunde stå där och flinga sina fåglar mot grisarna där. Och så kom det nya spel med Bad Piggies och som är racing och sånt där. Ja, men delvis var det också för att det var ett tag där som jag hade inget jag hade ett sånt här kontantkort, så jag hade inte kunnat gå på internet för det skulle bara kosta då. Så då fick jag ingen reklam, för då kunde inte komma åt mig direkt. Men sen, ju längre in man kom, ju större Rovio blev, då blir det ju mera reklam med så här bullshit. Ja.
Så att, ja, det var det som bröt min rygg, så att säga. Eller är det kamelens rygg, hur man nu säger det? Eller? Men det som är ganska bra med Final Fantasy-spelet, det är att det har ju faktiskt en story, om man nu vill köra den. Och ja, det är kanske inte världens bästa story. Men det är ganska typiskt Final Fantasy. Om man har spelat liksom andra Final Fantasy-spel så kommer man känna igen storyn där. Och det är ganska, eller hyfsat okej ändå. Oftast, jag lägger ju ner, huvuduppdragen kostar ju såklart också en. Man kan ju välja att göra det. Men oftast brukar jag köra i omgångar på huvuduppdragen. Annars kör jag liksom bara, för det är ju olika event varje vecka i stort. Så man lägger ju en mest energi på det. Och sen när man inte har något bättre för sig, då kör man story. Då kommer det fram, om man fram lite. Och det har hänt ganska mycket från liksom där man börjar. Och det uppdateras kontinuerligt då. När man kommer liksom till så långt storyn har kommit, då blir det to be continued. Sen får man vänta lite till nästa del. Mm. Så att det funkar om man. Det är ju ett single play-spel där. Mm. Och också så här, om man tycker om att grinda. Vem tycker inte om det? Ja, tydligen. Det har kommit fram till tydligen. Ja. We love grinding. Det är väldigt, som sagt, populärt med de här gacha-spelen. Men det kanske är för att en sak jag tänker på är att något som har varit stort problem med mobilspelen där är ju kontrollerna. Och just det här med gacha kanske inte kräver så mycket i kontrollväg, va? Nej, alltså det är inte så här man behöver inte ha jättebra styr. Du tycker oftast är det bara några knapptryck eller tid. Liksom så, du behöver inte ha full kontroll. Ja, tänk dig, GTA finns ju på mobilen, eller GTA 3. Ja, det är så liksom krävande. Det är liksom lite här och var och så gester och det funkar ju liksom. Dagens mobiler har ju ofta bra sensor också. Men för några år sedan hade jag... För några år sedan då körde vi Snake och vi var nöjda med det. Nej, det var inte några år sedan längre. Några år sedan. Ja, sant. Gud, jag börjar bli gammal. Ja, gammal och bit. Ja, men det är ju... Nej, jag är inte bitter. Nej, det finns skäl att vara bitter. Känns som ibland. Och ibland är det inte ens egna fel. Får man säga så? Nu låter jag väldigt cynisk här. Men det är ganska... Om vi säger så här då. Red Dead Redemption 2 ska komma. Men har ni spelat Red Dead Redemption? Nej, jag har inte spelat. Har Stekeblad spelat det? Nej, jag tror bossen har varit på det, men jag har inte. Så det finns ingen hype från er alltså? Det var ovanligt. För... Nej. Jag känner... Du var aldrig de sämsta liksom, host eller co-hosten, man ska säga. Eller gästerna. Nej, det kanske reflekterar mera med tanke på att... jag vet inte, jag har inte varit intresserad av Red Dead Redemption. Och sen så... Jag spelade GTA 5 och det var... Ja, det var helt okej, men... Efter vad det har blivit så känns det kanske... inte så lovande för framtida spel från Rockstar, om vi säger så. Man vet ju bara på att Red Dead Redemption ska ha Shark Card, om vi säger så. Ja, får vi se. Alltså, jag har ju hört väldigt gott om etta. Det var många som har, liksom, har tyckt att det borde komma en tvåa. Men, så att de lär vara väldigt hype. Nej, tyvärr ingen hype från mig. jag lägger min hype på andra spel. Vad har du i hype-loggen då? Hype-loggen? Det är framförallt två spel som jag såg faktiskt på E3 när den gick på våras. Kan det vara Nio 2 och Shadows Die Twice? Inte Nio 2. Okej. Okay. Men ja, Sekiro, Shadows Die Twice. Ja, det är From Software. Och är man... En From Software fanboy kan jag faktiskt säga. Mm. Där så verkar det. Till att början var jag inte så jättehype. Eller jag tyckte jag bara, ja men det här blir ett köp. Men det var inte riktigt så här som när Dark Souls kom. Men det har växt lite på mig när jag har sett lite mer. Det verkar
det är kul att de testar lite annat. Det kommer bli på en annan nivå. Och ett annat sätt att spela än Dark Souls. Men det kommer vara mer Bloodborne-hållet. Lite mer dynamiskt. Och lite mer snabba. Sen är jag ganska intresserad av det här. Ett annat typ samurai-spel. Ghost of Tsushima. Mm, som också visades på E3. Som också fick en stor hype bakom sig. Mm. Ja, jag gillade designen och kombosystemet. Jag tänkte också på att eftersom du är en sån här Dark Souls fanboy så jag har ju följt lite Code Vein och tänkte okej, det här kanske är det första för oss like jag vill köra. Så att kanske en vacker dag att vi kör co-op i det. Ja, jag är inte jättehypad av Code Vein. Jag var när jag hörde liksom så här, men det verkar ju bra, men sen har jag sett lite gameplay av det och ja, jag vet inte, jag är inte riktigt. Det är ett edgigare Sword Art Online kanske, man vet aldrig. Ja, alltså jag trodde ju liksom så här, men jag gillar ju combaten i Dark Souls. Och sen såg jag liksom det här, nu kommer jag inte riktigt ihåg vad det hette, men det var ett spel som var på tapeten för ett år sedan kanske. Det var något sci-fi-akt. Var det Hack and Slash? Nej, alltså det var typ så här, combat-systemet var som Dark Souls, att du går runt typ med en, jag vet inte om man får typ som ett exoskeleton, och sen går du runt med det, och sen dödar du andra. Jag vet det, jag vet vilken du menar, men shit, vad heter det? Jag vet exakt vad du menar, men nu tappar namnet på det. Ja, och det var också hypad över, liksom, typ de bara, om det här är sci-fi's Dark Souls. Som det var väldigt populärt att jämföra allting med Dark Souls. Så det var ju liksom hypad över. Såg jag lite så här videos och så. Jag var inte jättehypad. Det hade jag. Så jag tror inte jag kan spela. Eller så här, det är inte så här, om det här är som Dark Souls, då går jag inte att spela. The Surge tänker du på. Det är, ja. Så var det. Mm. Yes. Ja, Bresas kom också på det namnet. Ja, tack så mycket. Jag sitter här och googlar istället för att kolla i chatten. Okej, då vet vi det. Dark Souls fanboy. Kan vi inte säga Dark Souls fantast? Det låter så mycket bättre. Kan vi säga expert kanske? Ja, om du vill. Alla kallar mig för Slice of Life expert, men jag tänker nja, kallar mig fantast. Ja. Eller nörd. Ja. Det är inte lika mycket att leva upp till. Nej, precis. Bara som expert, nej. Stekeblad, har du någonting som du ser fram emot då? Nej, jag har inte koll på vilka spel som kommer. Det är det faktiskt. Inte några rytmespel som kommer med tanke på dina senaste vanor? Nej, men jag är nöjd med några spel jag spelar just nu. Inga planer på att spela något annat just nu. Rätt som där då dyker upp något spel man fastnar för. Och det är ganska bra att inte ha hype-spel eller vad man ska säga. Ja, då blir man väldigt, väldigt bara besviken. Precis. Man kan vänta lite och sen se vad som händer. Ja. Och sen bestämma sig. Och det är väldigt jobbigt att vänta under den här tiden när man upptäcker men det här verkar ju svinbra. Sen... Okej, Bresals frågar om någon har spelat Girls Frontline på mobilen. Och jag kan säga att jag har laddat ner appen, men jag har inte spelat den alls. Jag har inte rört den alls. Däremot prova lite Azur Lane, som är den kinesiska klonen av Kantai Collection, fast lite mer interaktivt. Och ska tydligen vara lite Girls Frontline också, om jag inte är helt misstagen. Så... Ja, okej, det är väl det också. Det är väl det närmsta mobilspel jag har kommit på, så att säga då. Det är som Kantai Collection. Man ska bygga en flotta av sina chipsgirls. Och så ska man använda sina resurser för att gå ut på uppdrag. Som jag sett det så är Kantai Collection mer som en strategi när man ser uppifrån. Men i Azur Lane så styr man det med joysticken, så ska man styra dem fram och tillbaka och försöka ducka skotten som kommer lite sådär tafatt. Och sen aktivera torpeder och artilleri, så att säga.
Den är en fin chibi-stil har ni i alla fall. Det är bara det att det händer ganska mycket och min gamla läsplatta tål inte så mycket av det, så den mår inte så bra efter det. Okej, då ser vi här att det är tydligen enligt Breeze, alltså det är mer edgy och mer lollies än Girls Frontline. Ja. Bättre design i gameplay, så vi får se det där. Jag kanske ska prova det någon gång. Jag får tänka på vad jag ska bli hype på. Jag känner ingen hype just nu. Det är väl alltså det närmaste är då Alien Isolation som vill verkligen prova på dem. Som är långt ifrån nytt så att säga. Eller just det, ja. Vad heter det där Castlevania-klonen som kommer nu? Ja, jag kommer inte ihåg vad det heter. Nej, jag vet inte. Bloodstained är det. Den släppte ju en prequel så att säga i 16-bit-formaten och sånt där också. Bara för att de kan innan. Så det finns en, så om du söker Bloodstained så ska det finnas en 16-bitars lite miniklon på Steam redan. Men det är som jag sagt huvudspelet jag är ute efter, eftersom det är så lite Castlevania det bara går. Och det är hypad över. Sen så om jag hade en Switch så skulle jag köpa de nya Senran Kagura-spelen också. Vi får hoppas om de släpps på andra enheter, men det är inte så troligt eftersom de brukar vara exklusiva när de väl kommer på Nintendo. Men. Ja. När du nämnde det där, jag är lite hypad av ett spel som jag faktiskt var med och crowdfundade. Brukar inte... Man har blivit lite allergisk mot det, crowdfunding. Man vet liksom aldrig vad som händer. Yes. Bra. Nämn mig vad det heter. Det var bra. Du har inte namnet på tungan alltså? Nej, kommer inte ihåg. Men det är typ ett... det ser ut att vara typ ett sånt här... vad kallar de det? Metroidvania. Stuk. Som, ja, men typ som Castlevania Symphony of the Night. Med typ, men det är också så här typ som folk skrev, ja, det här är 2D eller Dark Souls i 2D. Det verkar vara väldigt gritty, men det ser bra ut. Det är liksom riktigt sån här old school pixelgrafik, men typ som att det hade varit Nintendo, lite bättre med PlayStation och side-scroller hack, eller inte hack and slash, side-scroller action. Nej, jag menar det var inne helt enkelt. Ja. Ja. Nej, de det, men det vet jag inte riktigt när det ska komma. Det kommer släppas i early access och det kommer ha mikrotransaktioner, det kommer bli öppen värld. Och det kommer köpas upp av Gearbox Software. Det kommer ha en Collector's Edition fysisk en för $900. Sen en Ultimate Edition för 1800. Och det kommer vara Sibylla reklam också. Du kan få koden när du köper en baconburger eller någonting. Ja, alltså det hade varit helt otroligt. Jag har faktiskt inte hört något. De brukar skicka ut lite då och då. Jag känner mig hemskt när jag håller på att tracka ner så här. Jag känner mig så cynisk. Det är någonting jag älskar tv-spel, men jag hatar vad det har blivit så att säga. Det är en hemsk värld vi lever i. Ja. Har du nostalgispel och gammalt spel då? Ja, det kan man ju göra också. Det är därför vi har Good Old Games, väl? Nu kommer jag på att spela det. Det heter Blasphemous. En gång till? Blasphemous. Blasphemous, typ, okej. Okay. Blasphemy, okej. Okay. Ja. Famous. Så sen här. To the action platformer by the Game Kitchen. Ooh. Vet du vad? Det är Dark Souls. Nu förstår jag. Yes. Wow, nej, det är som en blandning av Castlevania och Dark Souls, om jag får verkligen göra den jämförelsen. Varför har han en sån här
stjärngosse strut på sig dock. Ja du, det är, jag tror inte den storyn har kommit ut till någon andra. Eller till oss. Förhoppningsvis har de en bra anledning. Det finns lore som explainar det säkert. Okej. Okay. Jag känner att något som verkligen kommer som en game changer, eller vad man ska säga, det är ju om de får till kontrollerna bra. Det var något annat spel. Jag såg något spel på Steam som jag bara, ah, men det här ser ju, det här påminner ju om Blasphemous, när jag hade liksom förbokat på. Man kanske ska köpa det, men då var det många som klagade på liksom kontrollen. Ja, det är alltid det som brukar fallera ganska mycket. Just den här typen av spel liksom, dåliga kontroller, det förstår verkligen känslan. Det är väl svårt att misslyckas med just Metroidvania, tycker jag, i kontrollläget. Ja, men man tycker ju det. Ja, man tycker ju det. Så som det verkar, så just i det spelet, där hade de problemet att det var liksom en liten delay mellan. Eller om det var att om man typ tryckte för många inputs samtidigt, då visste liksom inte spelet vad man skulle göra, så att det blev som en kö. Ah. Hmm. Vi har dragit kanske lite över våran vanliga tid, men ett avslutande ord kan jag säga innan vi wrap up är ju att nu när vi har kommit av på Metroidvania, har ni spelat ett spel som heter The Vagrant? Nej. Är det där 2D-spelet typ under andra världskriget? Nej, det är Valiant Hearts. Ja, precis. Nej, det är ett annat. The Vagrant är också det är ett Metroidvania-aktigt spel. Som handlar om en tjej som försöker leta efter sin far, och hon är tydligen något speciell. Jag vet inte exakt vad för någon, men hon är en sån övernaturlig rune warden eller något sånt där. Så något speciellt där. Om ni tänker de här filmen påminner om Vanillaware-spelen. Precis, just från Vanillaware. Dragon's Crown och Odin Sphere påminner väldigt mycket om det. Samtidigt som det spelas som lite en mix av Castlevania och en mix av just Dragon's Crown. Så känns väldigt bekant där. Så kan man uppgradera med nya moves och stats genom att samla in lite, vad fan var det nu? Essence? Jag kommer inte exakt ihåg vad det var liksom. Så att, nej, det är, jag rekommenderar varmt. Och det lustiga är ju också att den kostar bara 40 spänn. Wow. Så att det är ganska långt. Jag har spelat kanske 10 timmar och jag är långt ifrån klar, verkar som. Det är vissa som sagt att på högre svårighetsgrad så är det utmanande också. Till viss del bullshit, men jag vet inte. Men det är ändå värt att prova liksom för var 40 spänn. Riktigt. Det är som stilen är ju påminner mycket om Dragon's Crown och Odin Sphere, samtidigt som att det spelar lite som det och även lite Metroidvania-stuk i det där. Och det är ett ganska simpelt men ändå actionfyllt combat-system. Det är inte som att i Castlevania så står man där och vevar lite, utan man kan köra en combo och man kan hoppa in i specialmoves och vissa andra combos när man väl uppgraderar sig, så att säga. Och så kan man rulla också. Precis som i Dark Souls. Nej, så att rekommenderar det varmt faktiskt. Ja. Och jag gillar den här eller stilen på grafik, för såna här, den åldras så bra. Yes, det gör jag. Jag vill ju hellre ha den här än som i många spel när de har typ när det blir nästan som Nintendo DS-grafik. Det ska vara någon typ 3D, fast det är väldigt polygont eller något. Ja, precis. Att de försöker tryharda för mycket utan att få som essensen av vad som gjorde det bra. Ja, men jag vet inte, nu drar vi ut ännu längre. Men I Am Setsuna, nu är det något som det. Ja, det var ju, visst var det ett roleplaying? Ja. JRPG. Och jag tycker att det ser så fantastiskt fint ut, så här artstylen liksom. Sen, själva spelet då, ja, hade hellre kunnat varit lite mer old school pixelaktigt. Alltså, jag gillar den stilen som den är nu, så att säga. Gör det? Jo, alltså, den har en unik känsla, så att säga. Om det hade varit mer pixelaktig så skulle det varit, okej, vi försöker
gör någonting som egentligen inte är. Eller vi försöker smälta in i mängden. Ja, se. Eller alltså, inte mer pixelaktigt kanske, det är fel ord. Men mer liksom tecknaraktigt. Jaha, vad heter den då? Ja, alltså en typ av cell shading. Ja, precis. Om man liksom jämför hur artworken ser ut. Mm. Ja, på så det viset. Ja, nej, det fungerar jättebra. Som Eternal Sonata, det var riktigt vackert det. Mm. Det är fint. Jag kanske inte ska gå in för mycket på det. Vi börjar dra ut lite över där kanske. Vi kanske ska wrap ihop om ni inte har något annat sådär i pipen. Nej, jag snackar om mig. Det känns bra. Då är det väl bara att tacka för idag liksom. Om ni vill lyssna på det här så går ni på anime.se och så klickar ni fram till anime.se podcast Megatroll för att få lite nylandsbana versioner i mp3-format. Ska även finnas på YouTube nära. Min lilla YouTube som behöver lite mer views. Så vill jag tacka mina båda gäster Klona och Stekeblad för att ni ställer upp och kommer med här. Kul att vara med. Kul att vara med. Ja, men det låter roligt så att förhoppningsvis kan vi få det återkommande mera gånger så att säga. Nästa avsnitt. Planen är att ha ett till avsnitt innan året är slut, någonstans där i slutet av november, för att bara snabbt gå igenom och vi hittar några ädelstenar i animeåret så att säga. Vi får se om det finns tid för det. Förhoppningsvis finns det det. Annars så går vi direkt till januari där vi tar våran best of 2018 helt enkelt. Men det som sagt, förhoppningsvis är att vi ska hinna med ett avsnitt för att bara kunna säga att det här har vi sett i år och det här kanske är en pärla som vi tar upp i våran best of avsnitt. Bara för att bocka av att det här har vi gjort 2018. Nej, ja. Så att jepp, det satsar vi på. Ja. Men för idag så tackar vi och säger adjö. Hej då! Hej då! Hej då!